Hej och välkomna till min lilla kanal! Pilates-Tobbe på Åsen heter jag, kallas jag för. Jag heter egentligen Torbjörn Strålen, men det var väl en annan femma. Just här och nu heter jag, brukar jag kallas för Pilates-Tobbe. Och jag säger lite extra nu eftersom jag inte har någon Pilates-t-shirt på mig. Jag har den här på mig, alltså. Pilates på ryggen, men det ser ju inte ni heller. Jag tänkte prata om lite uppdateringar som jag har funderat över och försökt göra saker åt. Och så tänkte jag göra en liten vlogg om det här nu då. Då vill jag börja med ett brev som jag fick för ganska länge sedan. Det var i slutet av sommaren, augusti. Och jag fick det här före innan jag drog på massa såna här husbilsträffar och grejer, och Elmia och Öland och Skara och Knivskar med och allt vad det är. Knivskara. Kom på nu. Knivskara. Ja, men det var lite kul. Men hur som helst, åter till brevet. Jag fick det här för ett tag sedan och jag öppnade det och tänkte, ja, det här lär jag filma in. Och så tänkte jag ta med det eftersom jag ska livea lite grann när jag är ute och åker. Så tar jag med det på en live. Men jag la det på så bra ställe. Så jag, vid varje live så letade jag efter den här och hittade inte på den. För jag ville liksom outa det här, för jag tyckte det var jättegulligt. Men nu så gör jag en speciell film om det och lite andra saker. Så nu öppnar vi det här. Ja, jag har ju redan öppnat det. Men jag tar upp det så kollar vi vad det är. Och då så hittar jag ett brev. Hittar ett armband. Ser ni väl här? Banan, melon, kiwi och citron. Man häller det i kaffet och säger att den är god. Nej, det gör man inte, men ni författar. Och så har jag inte fått använda det heller. Eftersom jag ville liksom öppna det. Det är så konstigt det här med internet. Men så här ser det ut. Alltså, jag har fått ett armband. Kolla. Underbart. Och så ska vi läsa brevet. Icke minst. Ser ni? Jag läser. Det är därför jag har brillorna på mig. Eller jag har nästan alltid briller på mig, för att man åker upp och ner och så. Ja, ni vet hur jag brukar se ut. Och här nere. Ja, ja. Hej Tobbe. Hoppas du mår bättre. Tack. Alla gillar väl Hoja, så därför har jag gjort en liten present till dig. Hoppas du gillar den. Hälsningar Max Bylov. Hoppas vi ses. Och det har vi ju gjort efter det här. Men kolla vad gulligt. Jag kommer visa det igen här. Men nu har jag äntligen fått visa det här. Spela upp det och göra det viralt. Ja, nästan i alla fall. Man vet ju aldrig. Men jag vill säga tack Max. Suveränt. Det här ska jag på mig nu. Banan, melon, kiwi och citron. De häller det i drinken och säger att den är god. Ja, det är underbart. Tack. Så typiskt. Här höll jag på idag. På dagen spelade in. Och så skulle jag sätta mig och redigera nu på kvällskvisten. Och så har det försvunnit. Nej, det har inte försvunnit. Det har inte blivit inspelat helt enkelt. Ett stort parti. Men jag får säga det så här nu då. Mitt i redigeringen. Att det jag ville säga var att jag har känt här nu den här veckan och de här dagarna att det finns lite så här sprudlande livsglädje. Någonting som händer i magen som gör att jag har lite energi, lite framåtblick. Som jag vill ta vara på och göra någonting bra med. Det är, jag vet ju också att några motgångar så är man tillbaks nere på botten. Men då sjunker man ner igen och det blir lite trassligt och eländigt. Men jag vill ändå förmedla att jag
känner lite positiv energi. Och det känns bra. Och det vill jag behålla så mycket jag kan. Och därför gör jag lite material nu. Men vi kör vidare på från, ja, från det andra jag gjorde. Ja, men ser lite positivt på livet. Det låter stort, men det är stort, men det är litet ändå. Nåväl, vi går vidare. Ta lite kaffe. Jag fick ju en till present förut. Den här. Och jag outar den igen nu då. Jag har modifierat den med en liten plåtistobbe logga här. Men visst är den underbar. Sen fick jag en present. Och sen nu när jag har börjat titta på YouTube igen. Jag har ju haft ett YouTube-uppehåll. Jag har inte tittat på en enda snudd. På, inte en enda film. Video. Från någon av dem jag följer. På jättelänge. Och nu började jag beta av Tommys alla filmer. Tommy och Saras på Our Backyard Europe. Och då såg jag att de också hade fått en skylt. Så lite annorlunda, men det var liksom... Eller annorlunda här av det som stod. Men det var ju samma... Det var någonting med Backyard förresten. Backyard Bar eller något sånt. Och så jag gissar att de kommer från samma. Men varken de eller jag vet riktigt vem det är. Och det är lite kittlande, lite kul. Och jag kan tro att den som har gjort det, skickar det här, sitter och myser nu och gnuggar händerna. Det kom jag upp. Det var lite roligt. Och så har de slagit in det med massor av silvertejp. Så att vi ska tro att det är Frecko uppe i Skaulo som har gjort det. Men det är det inte. Det råkar jag veta. Så det är någon annan kluris. Jag har mina aningar. Men vi får se om man träder fram någon gång. Det ska bli spännande. Men jag vill i alla fall passa på att säga tack för den igen. Så, eftersom jag har så dåligt minne med min utmattningssyndrom så har jag en liten checklista här. Men i det här positiva, inte bara för att det jag känner nu de här senaste dagarna, utan det har växt fram lite positivt överlag här på ett tag. Och i det så har jag tänkt ta tag i det här med mina filmer, mina videos. Allt mitt material. Alltså jag har material från över 1,5 år tillbaka. Det är nästan 2 år tillbaka. Som jag inte har lagt ut. Jag vill faktiskt göra någonting av det. Och jag vet att de flesta av oss som håller på med YouTube. Och så lägger ut aktuella. Och det, man lägger det i rad och ordning. För att det ska liksom stämma kronologiskt i det man lägger ut. Men det kommer inte jag göra, utan jag kommer lägga ut det jag känner för. Och det kan bli saker som jag kanske går in i en dipp igen och inte orkar göra. Jag kanske inte ens klarar av att göra det jag tänker mig göra nu. Så att jag lovar ju ingenting, men jag vill. Jag har lärt mig av kreatorn när jag ska säga inte måste, utan jag vill lägga ut videos. Och istället för men jag är trött, så ska jag säga. Och jag är trött, utmattad med mera. Men jag vill. Och jag är trött. Så det får vi ta. Så ni ska inte känna något dåligt samvete. Eller liksom att ni pressar mig på filmer. Utan det är jag som vill lägga ut videos. Så jag kommer att göra det. Och jag kan säga redan nu att nästa video... kommer vara en urgammal video. Långt före husbilshistorierna. Och jag vill lägga ut den enbart för att det är en fin, färdig, producerad video. Som jag fått av fallskärmshopparklubben i Stockholm. När jag hoppade fallskärm. Som jag fick i 50-årspresent. Och nu hör ni ju 50 år. Det var väl ganska länge sedan. Så det är 8 år sedan den här filmen. Men den kommer alldeles strax. Det törs jag lova, för den är färdig och jag ska bara liksom göra en liten intro lite så. Och sen har jag lite samarbetsfilmvideo som jag ska nu restaurera. Ni känner till många av er att jag har ett samarbete med BSR. Där jag har motoroptimerat min bil. Det är något som jag nu efteråt när jag vet vad det är. Jag skulle ha lagt varenda krona på det, för det är supervärt. Drar mindre diesel och går mycket, mycket bättre. Så det är bara positivt. Men det är en bit, för där håller jag på och restaurerar själva
videon. För den försvann i min hårddiskkrasch. För den höll jag på med. Den började jag jobba med då när det var aktuellt. Och så försvann den. Jag tappade sugen på mycket då när det försvann så mycket grejer. Och allt, ja ni vet ju. Hela Spanien, Europatrippen från förra vintern var ju bortväck. Jag kanske gör något av Europatrippen också, men mera med bilder från Instagram foton då så att säga. Vi får se. Så det är också en bit som är på väg in, så det kommer också inom kort. Nog om det. Nog om löften. Några praktiska saker då. Jag har ju som ni vet såna här t-shirtar och hoodies och glasunderlägg och muggar, vet du, 17 allt. Och jag behöver ju efter min krasch på elkickbiken och kniv i här inne. Det läker bra det också, ska jag säga vidare. Så gick det ju sönder både min andra hoodie och min finaste tisha. Det är som Mike gillar, brukar jag säga. För att han gillade den färgkombinationen väldigt mycket. Så ska jag beställa några sådana. Jag ska också beställa åt Petra som vill ha lite plåtis tobekläder. Och även till Frecko som också har redan fått pengar av faktiskt för att jag ska beställa någon t-shirt åt. Så är det någon som vill beställa och inte vill beställa själv som tycker det känns krångligt och så. Så hör av er till mig. Ni kan kolla nere på raden här med shop heter det väl. Shopping community. Shopping tror jag heter. På min kanal så kan ni bläddra vad som finns för olika saker. Hoppa gärna vidare och titta inne också där. Så hjälper jag er att beställa. Det blir dessutom lite mindre frakt om jag tar hem alltihop. För det är en halvdyr frakt. Så köper man en tisha och betalar 100 spänn i frakt så känns det sådär. Men så PM mig på Instagram eller någonting sånt om ni vill beställa. Och jag ska passa på, från den 5 oktober så är det, har de 15% rabatt. Alltså för mig också. Så att jag har ingen skillnad så, utan då ska jag passa på då. Så då sparar man någon krona. Så PM mig om ni är intresserade av något sånt här. Merchandise hos Tjosan Hejsan. Och gör det snarast då, så kan jag lägga in beställningen här till helgen eller strax efter. Under nästa vecka i alla fall senast. Jo, men jag kan lägga här uppe. Är på rätt sida nu? Ja, här uppe. Så lägger jag en liten länk till där ni hittar shoppen direkt också. Så kan ni bläddra bäst ni vill. Och tänk också på att ni har helt fritt om ni vill ha en stor plåteslogga eller liten plåteslogga eller frukterna. Stort, litet, placering, rygg, bak, fram och tillbaka. Det går att göra precis som man vill, nästan. Och det går också att göra egna. Vill ni ha eget namn på något vis eller någon symbol från deras... Alltså de har jättemycket lager med bilar och blommor. Och, ja men allt. Klippbart galleri kan man säga. Så komponerar vi ihop något. Jag tar på mig att sätta mig och mäcka ihop något trevligt. Men jag vill ju ha era önskemål i så fall. Dina önskemål. Nog om det. Vi går vidare till en annan grej som är på samma premisser kan man säga. Här uppe så ser ni en länk till en film. En video jag gjorde för länge sedan. I ett samarbete med Easy Level. Som är en elektronisk manik. Som nu är monterad här nere i köksregionen på golvet. Som känner av våg, att stå i våg. Och den har en app som man då tittar om man står i våg. Och lite andra funktioner, termometer och grejer. Så titta på den filmen om ni skulle vara nyfiken. För jag kommer att beställa flera sådana. För det är några av mina följare av er där ute som har önskat köpa en sån. Och vill köpa den av mig. Men kolla den och där har ni länkar på att kan kolla funktioner och ni ser hur den funkar allting. Och hör av er snarast, inom en vecka kan vi säga. Vad är det för dag idag? Tisdag nästa vecka? Ja. Eller till helgen säger vi. Och om ni är nyfiken så kolla in, meddela mig innan helgen. Skriv på min Insta eller Facebook eller skicka ett mail eller hur ni vill. Eller kommentera här nere så kan jag ta vidare kontakt med er.
Här nere är bra att kommentera. Där nere. Jag funderar på att göra en vanlig live, om vi får kalla det för det. Nu har det varit i sommar här, det har varit träffar där det har varit livear. Och då blir det mycket fokus på folk som är på plats och mindre fokus på er som sitter online. Men jag funderar på att köra en vanlig live. Lite musik, precis som jag brukar göra förut. Lite musik och framförallt prata med er som är där på plats. Och då vill jag veta, vad tycker ni om det? Skulle det vara trevligt? Vill ni ha det redan på lördag? Eller ska vi ta det lite längre fram? Och vad känner ni? Ja, jag vet att det är jag som bestämmer och det är jag som gör som jag känner. Såklart är det så, men jag vill gärna ha input av er också. Och en annan fråga i samma sammanhang här. Ni som var intresserade och hängde på våra må bättre-livear. Nu kommer jag inte ihåg vad jag kallar dem för ens. Så är det när man har dåligt med minnet. Hjärnsläpp. Ventil-livear hette de ju för 17 gubbar och tanter. Som jag hade med Gullan Rullan Åsa och Mia från Bobinsresor och så vidare. Några till var med också. Om ni tycker det vore intressant att dra igång igen, kanske lite mindre, lite färre, alltså inte så tätt som en gång i veckan eller så. Men skriv gärna, kommentera jättemycket. Jag vill jättegärna lyssna på vad ni tycker. För det är ju för er jag gör en sån här kanal. Delvis för mig själv också såklart. Jag tycker det är roligt och lite lämna för eftervärlden. Men det är nummer ett är faktiskt att det är några som sitter där ute och vill se det här och vill titta på det här. Och gillar vad jag sitter och pratar om, hur konstigt den kan låta. Så kommentera mycket om alla sakerna här som jag skriver. Om Easy Level och om t-shirtar och om hoodies och tallriksunderlägg och inte sjutton allt. Jag ser ju lite grann vilka som gillar filmen och sådär. Men det kan man ju göra lite grann för att man är lite hygglig och trycker på gilla bara. Men skriv gärna också. I alla fall på den här vloggen då. Slutligen hade jag en sak. Nej, jag hade ingen mer. Vad bra. Hör du. Ja, men ska vi säga så då att vi avslutar den här lilla vloggbetonade historien. Och så har ni fått massa uppgifter och funderingar att fundera på. Men som jag sa, vi tar en repetition. Är ni sugen på lite t-shirt eller merch-grejer? Alltså merch, det låter så... Det låter som att jag håller på att jobba med sånt här hela tiden. Men det kallas för merchandise-grejer. Men t-shirtar, hoodies, muggar, tallriksunderlägg, hundsjalar, handdukar och vet du, 17 allt det finns. Och jag såg att det kommer nya kepsar nu. En sån ska jag beställa. För jag har inte gillat modellen på de här faktiskt. De är lite för slappa. Så att... Och det är, jag gillar ju att prova. Jag försöker köpa grejer som jag kan tänka mig använda för att testa så att jag kan säga att de är bra. För det är ju en viktig sak i både samarbeten och sånt. Att jag vill säga vad jag känner och tycker runt det här. Inte stå och mata som någon reklamgubbe liksom. Om jag nu har något samarbete. Men även på det jag säljer så här. Och det ska jag sticker inte under stol med att om ni beställer en sån här. Så får jag in några kronor på mitt YouTube-konto. Eller som jag har och lägger slanta på. Och det är samma pengar som jag får när ni ger ett bidrag på. Antingen på, via YouTube eller via YouTubes funktioner. Eller swisha direkt till mig. Så jag har faktiskt ett eget konto där. Det jag använder för att både använda till lite dieselpengar. Och när jag åker på träffar och så. Och köper grejer för att hålla igång kanalen. Och jag har en liten sak jag vill beställa. Men den får jag fundera mycket på. För jag har nog kanske inte riktigt behov egentligen. Men jag vill. Och ni ska veta också. Jag som aldrig varit långtidssjukskriven. Och nu jobbar deltid.
Och har en del utgifter som jag inte har räknat med heller. Min packcykel som jag också har lite videos på. Har liksom gått ut från det här företags köp, eller vad heter det? Lisa cykel via jobbet. Och då fick jag välja att köpa den eller lämna tillbaka den. Och en cykel som kostar nästan 50 000 är inte helt gratis efter 3 år heller. Så den, och jag visste att den kom, men det är stora utgifter. Och när man då är sjukskriven så får man mycket mindre pengar. För er som inte visste det så är det faktiskt så. Så att jag har fått hålla och vända på pengar och jag har fått tagit lite grann ur andra. Alltså levnaden i det vanliga livet. Så mitt buffertkonto har minskat drastiskt kan jag på säga. Men det är ju i mitt vanliga liv. Det har inget med YouTubeandet och husbilsåkande. Jo, husbilsåkande har det med att göra för att jag har åkt fruktansvärt mycket husbil det senaste året. Det är flera tusen mil. Uppe i 2000 mil nu på mindre än ett år. Det är lite mer än vad många kör tror jag. Men gud vad jag pratar. Vi skulle ju lägga ner det här sa vi. Som sagt var, easy level om ni är sugen. Skriv en kommentar, skicka ett PM, DM. PM heter det. DM, direkt meddelande till mig på Insta eller på Facebook eller mail. Är ni sugen på någon slags t-shirt eller annat? För jag ska göra en gemensamhetsbeställning med 15% rabatt. Vill ni beställa själv så kan ni också göra det. Jag får 15% rabatt efter den 5 oktober. Och vad skulle jag säga mer? Jo, vill ni ha lite att jag kommer igång med lite vanliga livear igen? Inte varje vecka. Det tror jag att jag åtminstone väntar med eller sparar med. Utan lite då och då, kanske en gång i månaden. Någonting sånt. Och vill ni också... Jo, jag berättade ju också att jag skulle släppa lite videos. Och gamla videos. Ni får jättegärna kommentera vad ni tycker om det. När jag inte håller mig till det vanliga sättet som YouTubare lägger ut sina videos på. Utan jag kommer göra lite Hawaii. Men! Jag ska säga det också. För varje sån här gammal video jag lägger ut så kommer jag göra ett intro som beskriver lite grann. Nej men det här blir så långt. Nu vill jag gå härifrån nu. Det här går inte. Nu ska jag dricka upp kaffet. Tack och hej. Ha det bäst.